Mol, mol, mol. Men jävlar vilken cykel. Kolla nästa Erik. Fulfill your destiny. Vinebröd. Ding ding dong, ding ding dong, ding ding dong. Damn boy. It tastes good also. Det kan det vara en boll? Det är inte vilka som helst, det är en Bundesliga boll. Ja. Okej, Victor. Sista skottet nu. Sen slår du finalen. Är det förstått? Ja. Okej. Okay. Vad gör du? Jag har 20 bak. Han kollar om man... Är det Victor Schade?